Du har ju en framgångsrik idrottskarriär bakom dig. Finns det något från dina erfarenheter från det som liksom går att tillämpa för oss vanliga människor och kanske särskilt då när det gäller pengar och ekonomi? Ja, men det måste jag ändå säga. Idrottare överhuvudtaget tror jag är ganska bra på att leva väldigt snålt för att kunna hålla på med sin idrott. För det är svårt att ha något större jobb i alla fall samtidigt som man... Och innan man har slagit igenom så lever man oftast på väldigt små medel. Man har precis som man klarar betala mat och boende och sen får resten liksom stryka lite på foten. Eller... Ja, så att man lär sig nog att vara ganska ekonomisk till att börja med.